Vi har ju försökt beskriva vårt elektroniska arkiv i arkiv R7 i arkiv som är ett samarbete med 9 landsting sedan 2008 där vi framförallt arkiverar vårdinformation men även andra informationstyper, ekonomi och diarium till exempel. Den stora fördelen och vinsten med att arbeta gemensamt är naturligtvis att man får en bra ekonomi i det hela. Man delar kostnaden på 9 parter i vårt fall. Men också att man får möjlighet att ta hand om avställd information i nedlagda system som man annars skulle vara tvungen att driva vidare källsystemen för att behålla. Utmaningarna är ju framförallt den tekniska åtkomsten till datat, att man så att säga måste bearbeta datat innan arkiveringen så att det blir sökbart. Det ofta är det ju ibland ostrukturerad data som måste bearbetas på olika sätt för att sen mappas in mot våra specifikationer så att de blir arkivbeständiga. De samarbetande landstingen från början var då Uppsala, Gävleborg, Dalarna, Västmanland, Värmland, Örebro och Sörmland. Och under resans gång har sedan tillkommit Västernorrland och Jönköping, så vi är sammanlagt 9 parter nu. Vi har också ett samarbete med Stockholm och Region Skåne i bakgrunden. Det finns ju stora kostnader för att hantera avlagd information i landstingen när man byter system. Man kanske byter personalsystem, ekonomisystem eller journalsystem, och då måste man kunna både av legala skäl och praktiska skäl kunna arkivera den informationen och få den tillgänglig på ett neutralt och arkivbeständigt sätt.